God afton, gott folk. Nu är det dags igen. Nu är det nämligen så här att nu har valboskapens fiskmåsar gått in och lagt sig. Nu är det tyst och skönt här på min balkong. Väldigt tyst och skönt. Och nu kan man sitta här i alla fall och prata i lugn och ro. Ja, det som hörs nu, det är riktiga fiskmåsar. Det är inte valboskapens, nej. Vad ska jag sagt att jag vill tacka er alla för era kommentarer vad det gäller ljudet som jag bad om att få information om. Det var väldigt tacksamt att få reda på det och jag är väldigt nöjd själv att jag har lyckats få fixa det. Sen fick jag tips om att jag skulle köra på full bilvinkel och det gör jag nu faktiskt. Jag ställde in det, jag hade det på kameran så jag kör numera på full bilvinkel. Och så var det något annat också som skulle påverka ljudet. Jag får väl se hur det funkar med detta. Jag hoppas att det ska vara bra nu och är det så att det fortsätter att vara bra nu då får det vara så här den här inställningen. Då kommer jag inte ändra på det. Nej, precis. Det var det. Och det är en sån underbar kväll. Det har faktiskt regnat lite grann, men det skulle behöva komma ändå mer. Och klockan är ju 9, bara 8:55. Ljust och fint ute och tyst och skönt. Och nu njuter jag. Nu gillar jag mig riktigt. Jag tycker att barn ska ha roligt, absolut. De ska ha jättekul och så vidare. Men man behöver ju inte hålla på och gapa och skrika som fiskmåsa som jag sa. Och vi har ju som sagt på lekplatsen, en fotbollsplan alldeles här borta. Och en lekplats är nere som är nybyggd med den här linbana och allt möjligt vad det är. Det är jättefint. Men de här feta jävla somaliska aporna som bor här, de orkar inte gå dit ner med sina ungar. De sitter där nere på en bänk. Sina feta rövar. Mm. Jag ska läsa upp ett par brev här som jag har fått ifrån följare. Och jag uppskattar det jättemycket. Jag har skrivit ut det. Ska jag läsa det i lugn och sansad takt ska jag försöka. Och så vill jag påpeka det att alla som tittar på kanalen, glöm inte att trycka på prenumerera. Och gärna ringklockan också. Så hänger ni med. Utvecklingen med tre på invecklat. Nu ska jag läsa. Får vi se att det får mig glasögonen så ser jag inte. Nej, vi ser här. Jag tror vi ska, nu har jag många papper här, ja det var den jag ska börja med ett brev från Ulla. Våran kära Ulla. Som är så till hon skriver till Håkan och ber han läsa upp brev och nu gör jag det också. Och det är följande så här. Det börjar med, hej Hasse. Hej Ulla. Gäddan och Röven skulle gå ut och gå. Båda ramlade i diket, för så kan det gå. När en blind leder en blind faller båda i gropen. Tro det för inget blir det av snopen. På onsdag får vi se resultat. Om grodan vaknat och hoppat ur spat. Ty grodor vill inte bli kokade. För folk har blivit klokare. Mm, förhoppningsvis. Det tror åtminstone Ulla och Hasse. Som fått skiten i deras kasse. Mm. Så bär nu ut dräggen på gatan och förpassa denna satan. Som fått råda i Sverige så många år att hälften kunde vara nog med öppna sår. Väldigt tänkvärt. En valböld lik cancer. Nu får det inte bli fler chanser. Frihet och sanning måste få råda.
Vi vill inte ha flera ska bli plågda. Nödrim, skriver hon. Upp nu till kamp för ett säkrare land. Nu släcker vi varje anlagd brand. Alla orättvisor ska bort. Det blev lite kort. Men du förstår vad jag menar. Att få ur sig skiten för den lenar. Mm. En tröst är i allt elände är att ingen har ett evigt liv. Inte ens gäddan och röven, om de nu trodde det. Att föra en odräglig politik på pinchip. Jag tycker detta är fantastiskt fint skrivet av Ulla. Hon är en otroligt duktig människa på att skriva brev, formulera sig. Och inte minst hon är med lite poesi och dikta. Hon är helt makalös alltså. Hon är en underbar människa. Vi har skrattat så mycket ihop hon och vi pratar alltid med varandra i telefon. Och hon är gift så det är inte det. Det är frågan om ni trodde någonting annat. Hon är världens godaste människa och hon är säkert världens godaste man också. Ja, ska vi se här. Nu kommer jag till andra dokumentet som en annan följare har skrivit till mig. Stefan Pettersson heter han på tuben. Ja, det heter han. Inte på tuben bara. Till mig, står det. Några ord om den kallblodiga avrättningen på polismannen i Biskopsgården. Det är rubriken. Eller som polischefen i Göteborg spekulerar. Det kan vara så att han blev skjuten för att han befann sig på fel plats vid fel tillfälle. Det låter ju nästan lite oturligt, va? Slumpartat liksom. Börjar det inte kännas som att vi har fått väldigt många fel platser på sistone? Och ett väldigt brett spektrum av fel tillfällen. Det var inte länge sedan en 8-åring sprängdes av en granat i det området. Då var sängen på fel plats. Och läggdags fel tillfälle. Sen hade vi läkaren som blev skjuten med sin bebis i famnen. Då var Malmö fel plats. Och mitt på ljusa dagen fel tillfälle. Den 12-åriga flickan som sköts till döds. Då var McDonalds fel plats. Och kvällspromenaden fel tillfälle. I tv och sociala medier strömmar nu kondolenser och fördömande in från notoriska möjliggörare. I samma andetag är man dock väldigt noga med att understryka exakt hur ovanligt fenomenet polismord faktiskt är i Sverige. Men med höjt finger påminns den som i sin enfald fallit för populisternas svartmålningskampanjer av Sverigebilden. Om någon hembrännare som avfyrat hagelbrakare mot länsman i början av förra seklet. Och icke att beglömma, det ska alla lika aktuella raggarkravallerna 59. Och nu kliar det huvudet här också. Etablissemanget spelar febril på sina stråkar
likt orkestern på Titanics däck. Men vad de inte lyckas förstå, eller vill förstå, är att det här polismordet mycket väl kan vara någonting helt annat. Här rör det sig med största sannolikhet inte om någon förrymd psykvårdspatient med hinnehål ekan i skallen eller någon trängd bankrånare i konfrontation med polisen. Detta var förortsgängens första glimt av våldskapitalets dörrar. Som av ren och skär arrogans lämnat på glänt av det politiska styret. Stänger man den inte väldigt snabbt och resolut, så kommer det snart riva ner hela dörren. Tror man att gärningsmannen ligger och darrar under en filt just nu med rädsla för samhällets repressalier, så är man nog tyvärr väldigt fel ute. Den här snubben har höjt ribban. Han har kammat hem förortsgasellen 2021. Han kommer bli omsjungen i kommande års Grammisvinnare. Vill man någonsin bli lika cool, hänsynslös och respekterad som honom, så är det detta som krävs. Från och med nu, att man skjuter en polis. Han har förmodligen fått motta flera high fives från sina brorsor och gussar idag än vad som delas ut i regeringskansliet. Sedan det stod klart att sossarna desperat lyckades klamra sig fast vid makten i åtminstone ett par månader till. Men oavsett vad motivet än må ha varit för polismordet, så är det aldrig folkets fel. Plats vid fel tillfälle. Det är personerna som sitter i regeringen just nu som är på väldigt fel plats vid väldigt fel tillfälle. Säg mig, är detta fel? Att tänka så. Jag blir så upprörd att jag skakar. Att vi alla svenskar ska behöva flytta ut från städer och in kommer packet. Usch. Med vänliga hälsningar, Stefan från Fjärås. Jag tycker att det är väldigt tänkvärda brev. Faktiskt, som berör mig väldigt mycket. Jag får rysning i hela kroppen. Och dessutom Agnetas fantastiska förmåga att skriva och dikta och sätta ihop saker. Stefan är all ära, han är en himla fin människa, en väldigt god människa. Fantastiskt glad att jag får lära känna honom. Och det har typen av person fört med sig mycket gott för min personliga del. Jag har fått så otroligt många fina människor och vänner på tuben, via tuben. Man kan ju inte träffa alla som ni förstår själva. Men man har ju kontakt via tuben i alla fall. Och en del ringer till mig, det var en kille som ringde till mig idag från Lilla Edet. Han hade två små tvillingar, han bodde i skogen, sa han. Han var 40 år gammal. Hans pappa var ett år yngre än mig. Han gillade mina videos, han tyckte om mig och han hade visat sina arbetskamrater videos jag har gjort. Och de hade uppskattat det väldigt mycket. Och jag är väldigt, väldigt glad för all den uppskattning jag får och beröm, inte minst.
Men som sagt, jag är inte ensam. Det är ju Christer och Håkan och Martikainen och ja gud, alla. Det finns ju så många duktiga. Kalle och... Men det är ju bra, det fler vi blir, det bättre är det. Och roligare blir det. Och mer kraftfullt blir det för oss alla. Och vi kan hjälpas åt. Sätta hårt mot den här regeringen vi har. För vi kan inte ha på det än. Vi måste ha väck skiten. Så att... Jag är evigt tacksam för alla och all support jag får och att ni säger om ljudet eller vad det nu är med kameran så är jag ju evigt tacksam att ni talar om det och jag försöker ju efter bästa förmåga och kunskap och intelligens fixa till det. Och jag tycker nog att jag har lyckats nu, hoppas det på vår så här. Med dessa ord mina vänner så vill jag önska er en trevlig fortsatt kväll och en god natt när ni lägger er och sova. Så ses vi kanske imorgon eller någon annan dag. Men tillbaka kommer jag. Så länge mitt hjärta slår så kommer jag tillbaka. Vi säger så. Tjingeling och god natt.